I måndag morgon. Då filmar vi på mobilen och så nu vet. Klockan är typ med Lulan som paus. Men ja, det jag skulle säga var att det är måndag idag. Och vi börjar en vlogg med liksom juni. Med juni. Och det ösregnar idag så att det blåser så massa som ett hår och så förlåt mig. Och vi filmar med mobilen för att alltså, jag kan inte gå med en kamera i skolan. Så det levererar jag inte på. Vi båda har lektion nu klockan 10.30 på morgonen. Inte samma lektion men... Du har en inställd lektion idag. Det är gott. Så idag blir det en kortare dag. Vi filmar på video. Jo. Nej men alltså, I am back from school. Klockan är just nu 13.35. Jag har bara tagit en snabb dusch. Jag var lite såhär blöt, kall, äcklig efter allt regn. Så jag tog en dusch. Och nu så tänkte jag bara att jag skulle göra min normal routine. För det var någon som ville ha lite skincare advice. Vet jag inte om jag kan riktigt ge advice för att jag kan inte alls mycket om detta. Men jag kan i alla fall visa vad jag använder och vad jag tycker om. Men i håret i alla fall, vad jag lägger i. Inte alltid, jag är definitivt lazy med sånt här. En Ampoule Argan Hair Oil. Kör vi på lite skincare då. Jag använder en Real whatever den heter. Hydration har jag hört att det ska vara bra för. Som sagt, I am definitely not a pro. Sen använder jag också Chosson. Hallå. Är det så svårt eller? Jag har inte mycket kvar denna. Här har hon använt, vet ni. Sen så använder jag en moisturizer från Bring Green. Sen så tror jag nog att på vintern så är denna liksom inte helt och hållet riktigt moisturizing. Men nu till detta värdet så funkar det ju. En eye cream. Och här ska man ju vara. Så soft som möjligt. Uppåt. Har jag. Jag såg någon på Insta eller Reels eller TikTok eller vad det är. Någon som pratade om att om man lägger den här på läpparna, hallå? På läpparna och sen på det en lipmask. Om man använder den här lipmasken på det liksom så ska det göra ens läppar goa och fina. Sen så använder jag också den här, en Ampoule treatment. Och den här ska man då använda i liksom så här handdukstorkat hår. Så jag, efter jag har kört lite med hårfönen så går jag in med denna och denna bara sprayar jag lite. Jag har inte varit någon som brukar använda liksom så här mycket hårprodukter. Men sen jag har kommit till Korea har definitivt mitt hår inte mått så bra. Det är någonting med vattnet här I guess som inte mitt hår gillar. Och jag tycker ofta också att det känns liksom som att det inte blir 100% ren. Och jag vet inte om det är för att såhär, jag inte använder bra shampoo och balsam och sånt. Jag vet verkligen inte. Men jag har nyligen köpt ett sånt här purifying, clarifying shampoo. Och det gillar jag. Det kändes som att det är verkligen såhär på rötterna verkligen bara. Så det är någonting. Mjukt och soft. Det är dock fortfarande inte riktigt lika mycket volym som jag hade önskat att det... Var. Jag försöker hitta någon hårprodukt för volym. Och om ni har recommendations, I will greatly, säger man så, appreciate it. Because this here needs help. Då ska jag äta. Jag har köpt en sallad från Paris Baguette. Nu är det ju tyvärr så att hon har lite assignments att göra. Men vi får höras lite senare. Whenever that is. Jag har ingen
telefon. Pappa tittade på mitt första sms och bara ignorerade mig. Vi har försökt i typ de senaste 3 timmarna att boka ett flyg hem till Sverige. Det är inte mycket som fungerar. Ja, första tar 20 timmar 35, den andra tar 19 timmar 40, det är ju snarlikt. Men andra är 22 timmar 35 minuter och den här andra är 18 och 30. God morgon allihopa. Det är tisdag, klockan är 8:37. Oj. Idag är det klasses igen såklart. Jag har precis gjort min kaffe och nu så ska jag alldeles strax göra lite frukost. Jag har typ ingenting hemma dock. Så det får bli typ lite äggröra eller stekt ägg. För vi har bara typ ägg. Idag så börjar jag lite senare faktiskt, jag börjar klockan 1:30, så nu ska jag bara ha en liten lugn morgon i tanken. Ägg, vad ska jag steka ägg för idag? Ägg röra. Okay, let's do this shit. Jag tänkte också att jag ska göra en liten smoothie och ha lite mango och yoghurt. Det enda jobbiga med att göra smoothies är att liksom, det är så djupfryst. De här går ju liksom inte att mixa direkt i mixen så man kan såhär mixa upp dem. Men alltid när jag mixar upp dem så blir de liksom för mjuka så blir det bara så här. Josef, when you store? En vita. Jag vet inte om jag kom in, yes. Så tänkte jag också att jag ska visa det här med the skincare som ni ville veta mer om, som inte jag vet mer om. Jag använder dessa eyepatchesen. Jag vet inte om de gör någon nytta faktiskt. Men de känns bekväma. Bring Green är ett bra märke också, har jag fått höra. Okej allihopa, jag är redo, jag har bytt om. Så här ser jag ut. Ursäkta att jag skor inomhus, men jag var ju tvungen att visa er min outfit så. Hörlurarna är på, väskan är med och let's go! Tjenixen, så växer här allihopa. Hallå. Inne på min andra klass of today. Tredje för mig. Nu ska vi lyssna på ett seminar. Nej, seminar var det inte. Vi kom fram till att det inte var seminar som Nej. Var en lecture. På någon lärare som bara ska prata om deras major. Ja. Det är jättetråkigt. Verkligen jätteunnecessary. Detta är typ bara så här introduction för ens major klass. All those publics out there would had reliable judgment. Hej allihopa, nu har vi slutat för dagen och det är dinner time, klockan är typ 6, vi slutade 17:45 idag. Vi sitter på ett shabu-shabu typ uppgångsställe som man typ kokar ihop vad man vill. Där är vi, ja. Nu har vi food coma.
Exakt. Det var sofistikerat i alla fall. Ja. Men detta hinner oss inte. Vi är skitmätta, men glassen ska has. Mangon. Passionsfrukt. Den är inte fris här, jag tror inte det är med meningen. Men alltså, det är så jävla gott. Alltså, frys passionsfrukt. En affogato to me. Det ska du alltid göra, så bara det ger oss som sitter på morgonen. God morgon allihopa. Jag är död. Klockan är 08.09. Jag steg upp för typ en timme sen. Eller vi steg upp för typ en timme sen. Nu har jag bara suttit och jobbat på en assignment. Den blev absolut inte klar, men det är bättre med lite än inget. Den är inte klar, men jag får bara göra klart den ikväll. Jag har 2 classes idag. Ska jag kolla mitt schema? Jag har min English Media class och en Research Media class. Det är ju midterm week nästa vecka, så att man är lite mer busy än vad man brukar vara. Jag brukar typ inte ha någonting att ha att göra egentligen. Men ja, det är worries we about later, va? We worry about that later. Mm. Nu ska vi beställa lite frukost. Vi har ingen mat hemma typ. Jag vill ha en salt bread och en... Nu har vi beställt frukost. Alltså det här är fan det bästa med Korea. Alltså deras delivery services och sånt. Så man bara så här beställer lunch, middag, frukost eller whatever. Så är det här liksom inom 20 minuter, en halvtimme. Skitsmidigt. Det är liksom inte så jävla dyrt som i Sverige liksom. Det kostar ju inte. Det är liksom oftast gratis delivery liksom. Så man betalar liksom inte 100 spänn för att de ska köra det till en liksom. I recommend this. Jo allihopa, vi har en nyhet nu. Nu fick vi äntligen igår kväll till flygbiljettsköpet. Vi satt ju i förrgår kväll, alltså jag svär, i typ säkert 4-5 timmar och försökte få de här biljetterna. Men det bara typ kraschade och sånt hela tiden, jag vet inte varför det inte funkar. Men igår så löste vi det. Nu har vi officially en flygbiljett hem till Sverige. Det är faktiskt sjukt. Jag kommer hem! Så jag kom till Korea för typ 2,5 år sedan nu snart. Och jag har inte varit hemma sedan jag kom. Det kommer att gå 3 år då vi åker hem för det. Det kommer att gå 2 år då vi åker hem för mig. Vi har köpt biljett dagen efter vi slutar. Och vi kommer hit typ 2 dagar för sent egentligen. Someone teach me, yeah. Someone teach me, yeah. God knows I'm trying. Våran breakfast. Run break first. Break first. Ja. Yeah. The first break, så är vi tillbaka. Är det där? Vad heter first break liksom. Är det det? Kommer ordet från? Men fast, jag sa att man har fastat på något sånt. Ja just det, heter inte first. Americano. Egg tart. So good. Bang. Som vanligt är det jag som är barnet. Chokladmjölk. Outfit of the day. En blazer. En t-shirt. Jeans. Som jag har fått med de senaste 3 dagarna. But no one needs to know. No one needs to know. Och hon är i sin bok. Men här har vi hennes outfit to check of the day. Because again, every time you go up, register. Han bara stod där precis. Jag bara, och Josse var liksom i på lektion i den byggnaden. Jag har ju den jävla lektionen med den läraren som alltid ser på scenen. Och Micke bara kom ut, jag bara, han har tagit sig för lektionen. Men det är såhär, direkt han bara började snacka om typ såhär, nästa gång så bara ställer jag mig upp och jag bara, hej! Men ja, de vet faktiskt inte, det är ju rätt ofta de typ såhär
filma saker här, men typ om någon anledning har vi alltid missat saker och ting. Men vem var det? Men nu då? Det var någon som sa att någon var på något campus. Från Winner. VH1, ja, han också, men Winner. Han från Winner var här typ 2-3 veckor sedan. Nu har du slutat. Ja. Och jag har en till lektion. Man fick en gratis monster på vägen, så den är jag glad över. Du bara sprang av för mig. Jag såg dig komma ut där. Liksom. Nej. Och du bara... Men jag bara... Och du bara, var är du? Jag bara, ser du inte klungar? Oj! Och så hade jag sprungit. Oj, vad är det? Vänta, ska vi se. Här borta har vi någon fear av något slag. Kolla här, har vi värsta... pop-upen ju. Men det är säsong 2 av något. This paper article, if we use a like journal article, it has all... Jag är för närvarande utanför Grey. Once again. Jag ska möta upp Bianca alldeles strax. Så hon är väl här när som helst. Jag ska äta lite Scandinavian food. Alltid lika excited. Det är också så fint väder idag alltså. Och så perfekt temperatur. Jag tror det är runt typ så här 19 grader, men det är liksom inte alls humid och lite fläktande blåstigt, så det är liksom inte boom varm, men det är liksom, ja, det är perfekt. Det är perfekt allihopa. Artlist.io. Nixon svixen allihopa. Klockan är just nu typ 20:08. Det är tidigt. Jag är lite död. Jag har faktiskt self-defense class just nu. Sen börjar klockan 9 och jag måste skriva ut en guache som är due idag. Tjenixensvixen allihopa. We're back in the game. Jag filmade när jag gick till skolan, men nu har jag glömt att filma sen dess. Och nu är klockan 15:26. Jag har haft 2 lektioner sen dess. Jag hade min self-defense, jag hade en engelsk lektion som ni egentligen såg. Ja, ni har sett de här klasserna innan i alla fall. Och nu har vi en håla och då hamnade vi här. Vi sitter liksom vid campus basketcourt, fotbollsplan. Och detta är faktiskt vår sista dag i skolan, så vi kommer ju typ inte filma någonting imorgon. Så det här var våran vlogg. Jag vet inte alls hur långt detta blir eller någonting. För de som inte vet och känner oss så går vi på Sorgang University. Mm. Vi har samma major, media and entertainment. Jag är mitt tredje år. Jag är mitt andra. Ja. Våran major är inte, alltså det är mest koreanska. Men det finns options som är på engelska, men det är bara att du kan inte välja mellan så många olika, utan det finns de här set of classes som du typ så får ta. Jag menar i vår major kanske det finns så här 10-15 klasser per semester, av varav 3 är på engelska, så då liksom blir du ju forced att välja de 3, även om de 3 i sig är kanske inte något som du är intresserad av, utan de andra på koreanska snarare skulle vara intressanta. Så det är väl snarare det som är grejen, men det finns ju fortfarande på engelska och du kan ändå liksom lösa att du typ nästan gör allt på engelska typ. Men sen så finns det ju vissa required courses som är på koreanska. 3-4 stycken, men typ 2 av dem är inte så heavily load. Nu dog jag våran... Jag wipade precis baksidan kom. Om det är någonting mer ni vill veta om vårt liv här i Korea, alltså Unilife och sånt, så kan vi ju såklart göra fler vloggar när vi är här i skolan och sånt framöver. Nu var det ju bara lite så här short overview of our week typ. Vi har en fin view. Så ja. Och sen på högra sidan har vi Namsan. Namsan. Thank you. Oh, de här ser goda ut Lisa. Jag fick en. Nej, jag är alltid med Korea. Man bara
Jag vill alltså äta samtidigt som hon. Ska jag bara ta dem i händerna nu? Ja, men jag vill bara smaka den när jag är för curious. Som en is med tång. Shaved ice. Är det alkohol i den? Nej. Nej. Ah, det är nu apelsinmarmelad. Mm. Ja, det är det. Och sen så var det någon andra med skinka och melon. Är det tomat i den? Det där. Mm. Är det här gillar jag. Nej, men det är också, det får marmeladen. Det är samma marmelad på båda. Oj, vad sur det var. Men den var fär. 10 out of 10 istället. Men god. 10 out of 10. I recommend. Stop my like a leaf. Milk tea time. Skål på den. Spack av spagalining. Tea time. Mm, det har gjort. Sparkaling. Nu är vi trötta i bollen. Glöm inte det där. Mm.